Man får jobba mycket med människor socialt och det är precis vad jag vill göra. Man lär sig mycket hur man tar hand om människor och hur man pratar med människor. Det är bra att kombinera om det är någon specialidrott som jag, att kunna satsa på hockeyn och kunna klara av skolan också. De som går hockeygym har ju att vi blir PT efter att vi har gått ut, personlig tränare. Jag valde barn och fritid för att det är ämnen som jag är väldigt intresserad av och för att det är som en grund i det jag vill bli sedan. Vi gör olika på varje lektion. Redovisa eller vi kan få göra som praktisk övning, så det är jätteroligt. Vi har bra sammanhållning i klassen tycker jag och bra lektioner med lärarna. Vi är som en familj i klassen. Vi har roligt. Man blir förstådd och man får den hjälp man behöver helt enkelt. Det här barn- och fritidsprogrammet så tänker jag på kärlek, hjälpa människor, samhörighet, förståelse.